Dags för glasstest. Bandet rullar, Panda speaking. Då är det dags för ett glasstest igen. Oh, wow. Det är flera av er som har bjudit på kaffe, så det säger tack för kaffet. Trevligt. Och en av er, Alice eller Alicia, sön till Micke Svensson, nej inte sön, dotter till Micke Svensson, har sagt: här har du till mer glass till farin. Så då går du på OK. Och äntligen, äntligen ska vi få testa Sveriges bästa glass. Och det är ju triumfglass. Triumfglass gör ju glass på riktiga saker. Grädde för exempel, så som det ska göras. Mm-hmm. Och då är det är nyheter för i år. Idag har vi slagit på stort, tack vare Alice som har sponsrat inlägget. Tack som fan! Och tack till alla er som har bjudit på kaffe. Fantastiskt. Här ligger pappas gamla sjömanshatt. Han var ju en gång sjöman. Ja, det var faktiskt upp till överstyrman. Överstyrman? Ja. Och det firar vi med en glass. Ja. Ja, varsågod. Thank you. Saltlakris. Saltlakris. Intressant fakta är att Triumfglass har ju redan en saltlakrisglass på sin meny. Och den heter ju salmiak. Samtidigt tar GB-glass bort sin enda lakrisglass, lakrispuck, försvinner. Men Sveriges bästa pingglassbolag, Triumfglass, kommer in med nummer 2 på lakrislistan. Det är spännande. Okej. Okay. Jag känner saltet så kommer fram. Ja, det är bra. Jag har känt, han är ju krispig. Vit choklad med lakrisflan i. Den är ju strålande. Så gillar man lakris och vit choklad, då är han ju mitt i blink. Du ser att det är från... Det är de svarta prickarna. Ja. Coronaglass. Jag tycker det är en god. Alltid färsk grädde. Läcker vaniljgräddglass med lakritssås doppad i vit choklad och salta lakrits. Krumps. Salta lakritskrumps. Är det... Vad kommer den på sidan där är det lakritsen där? Mm. Allt som är svart lakrits. Okej. Okay. Jag vet inte om det är sant. Jag har sett bilder på det, men bilder kan också vara manipulerade. Men Triumfglass har ju haft en som hette, ja, på 50-talet kanske, en brun glass som hette Jätteneger. Men neger, det passar inte för att du i... Inte idag. Inte idag, att du ska visa hänsyn till allt. Mm. Speciellt, vad heter det, människogrupper. Ja, men jag tror inte att Triumfglass döpte den för att vara elak. Utan neger var ju ett annat ord för brun. Mm. Brun eller svart. Och denna glassen var en lite större brun pinne. Och det var det ju. Ja, ja. Jätteneger. Så. Du är nästan klar då. Bra. 100% nyheter. Varsågod. Varsågod. Det är dags för en snytning. Ja. För att det ska bli icke någon mix av smaker. Nej. Bra. Mm-hmm. Då går vi lös på Snickersglassen. Känner du lukt av jordnötter? Inte än, men jag känner på tyngden mycket större. Ja, den är större. Jag är ju ett stort fan av Snickers, den vanliga glassen Bar. Tycker att det är den godaste glassen som... Ja, den är komplett i glassen. Den har grädde, den har kola, den har choklad, jordnötter. Det är... Snickers är ju nästan bättre till och med. Som glass än som godisbit. Jag ser på färgen här att den är inte ren och smakar någon plats. Här blir väldigt mycket choklad. Choklad och kola. Mm. Men det är det som är Snickers. Den vanliga Snickersen, Snickersglass som är som Bar utan pinne. Den har ju hela jordnötter. Här är jordnötter hackade istället. Men jag saknar de hela jordnötterna. Jag tycker att... Jag föredrar den andra. Jag vet inte någonting om någonting. Det har varit lite kladdigt och lite sött alltihopa. Skummjölkspulver, ja.
Så det här är ju inte äkta gräddglass. Nej, och det är inte äkta något tidigare. Nej, men det är gjorda skummjölk så som alla glasser på GB-listan är. Kanske inte Magnum. Men det här är äkta gräddglass. Bättre än skummjölk-tramse. Jag tror inte att det gick an så lagen och var skummjölk och mjölk eller kär. I helt att ska det vara gräddglass så är det grädden som vi utsätter. Mm. Och det är tydligtvis inte där. Det står inte att det är gräddglass. Men Sverige är ett av få länder som jag upplever Sverige glass som inte är grädde. Ja, för att jag vet att bort i England och så allt så och kom och kallar det ice cream. Visst är grädde, visst inte är grädde. Nej. Men Sverige har någonting hittar på glass. Är det för att bli grädde eller? Det är säkert billigare. Det är säkert billigare att göra glass utav skit än utav äkta grädde. Ja, det är klart. Men det blir ett sviken av den. Mm. Jag med. Choklad är bäst. Ja, men helt enig. Jag kom först på den här gitt. Det var bara kall. Men nu går du närmare mig. Mm. Du blir bättre med åldern. Redan. Ja. Ja, då tar vi nästa. Det är inte mycket då att välja i. Nej, då har vi Tutti Frutti. Mm-hmm. Molladejakt här ta. Läta. Ja, precis. Jag kunde inte sagt det bättre här. Det är en sån, ja. En sån är det, ja. Den var ju färgglad. Ja, det är. Och här var det ingen chans att man skulle bli kladdig på fingrarna, för det var den längsta pinnen. Är det en så lång också? Jo, men frågan är att man... Han kanske tar slut här, min pinne. Nej, det är... Jag hoppas ju... Har du också den långa pinnen? Ja, det har du nästan lika lång. Men det är samleball. Jag tror det är för att småungor ska kunna få hela handen runt här. Smart. Ja, det har du. Smart. Du. Skål. Skål. Ding, ding, ding. Är det sån där, vad kallar det, saftis? Mm, det smakar ju saft. Ja, vatten. Mm. Limonad med citron, fruktmix och päron, jordgubb och hallon. Hudingredienser är vatten, socker, glukos, sirap, surhetsreglerande medel, citronsyra, mjölksyra, färgämnen. Det är bara godsaker i den här. Ja, det var det. Ja, hur mycket glas var det? Ingenting. Fan. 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 Var det den rödelsen som var klart först? Mm. Den var ju högst upp. Det är lättast att ta den först. Så ja. Ja, jag ser det här. Där är han liksom varvad. Visst till kameran. Så. Jag vet inte om det går att se att det är lager på lagerprincipen inne där. Så det är flera smaker när man kommer in. Men? Mest vatten. Ja, det är ju inte något fel på vatten. Visst är en varm sommardag sånt sett. Och kylten ner med. Vad kallar man det? Kallar man det frukt? Kallar man det glas? Eller kallar man vad det för något? Det ligger ju som det är ju glass då. Limonjäd, jäkta, limonad, is. I bakgrunden kommer det fram faktiskt den där tutti-frutti smaken man känner från tablettasken och godis. Inte så himla söt, vilket jag kan uppskatta. 56 kalorier då. Ja. Vad fan kommer det bra? Det är socker. Ja, ja. Fett är det 0,5 gram, det är alltså 0,5%. Det var riktigt mycket. Men då är det slanken. 8 deciliter vatten. 2 deciliter socker. Och resten är lite surhetsreglerande medel och färgämnen. Ja, fruktglass, gräddglass, hittepåglass. Det är ju flughals. Aha, aha. Oj, jag låste mig fan av den också. Åh, herregud, det var kallt. Kallt upp i gommen. Vi ska sammanfatta detta snart. Är det gott? Är det kallt? Kallt. Kallt, ja. Det är så smakigt, eller? Ja, nu ska vi ha intervju med dig när du inte var förnummen. Vilken var bäst? Vilken var bäst? Säg vem var kallast. Vilken var kallast då? Den är jag. Kyligaste glassen. Godaste då?
Nej, inte den. Och inte den tomten. Det må ju bli den. Du gillar den bäst. Ja, jag gillar den här bäst. Den första. Med gräddglass i. Och du gillar den bäst. Ja, det tyckte du. Ja, Snickers. Mycket karamell, choklad. För att säga ett så här då, med nyheterna ifrån Triumfglass. Ingen som var dålig. Ingen som var jättebra. Farbror Arnes är ju jävligt goda med deras gräddglass. Fast de har godare. De har ju gräddkolan och de har kladdkakan som är godare än denna. Framförallt gräddkolan är ju fantastisk. Den här är jättebra för er som gillar lakris. Den är inte för söt. Den har, och den här gräddglassen är led och så droppad choklad. Så den har lite sött, lite salt och väldigt skön och led grädde. Bra glass. Saftglass med väldigt lång pinne som gör att ungarna kan ha en knytnäverfattning runt pinnen. Den rann inte. Den var bra på sitt sätt. Smakar inte för söt. Så det, jag tycker nog att det är en bra glass. Snickersglassen. En besvikelse utifrån att det är en Snickers. Den är ju god glass, men jämfört med Snickersbaren som är supergod, så den här lyfte inte, utan den gick lite tillbaka. Och på det sättet blir det en besvikelse. Annars är det en riktigt god glass. Men man hade förväntat sig mer. Så Triumf, okej jobbat. Vi avslutar. Tack till allihopa som tittar och delar och gillar och skriver kommentarer. Och framförallt till er som har bjussat på kaffe. Och idag är det extra tack till Alice, döttra till Mikael Svensson, som såg till att farsa fick sig glass. Hon har sponsrat dig med glasspengar. Det är bra. Ja. Gör som 390 personer har gjort. Gå in och subscriba inlägget. Och jag brukar ställa frågan. Vad tycker du om de som inte subscribar? Stor dritsäker. Ja, det är stor dritsäker. Snyltrur. Ingen mer att säga om det? Nej. Nej. Det var bara, hvis man inte har kommit tillbaka med någon reaktion. Nej. Så var det snyltrur. Ja. Och så in i händelse. Fysch! Fysch! Fysch då fan! Hej då! Nu kan du säga hej då. Hej då! Hej då! Fysch!